Jag är med Grön Ungdom för att jag tror på ett samhälle där alla är lika mycket värda och alla har samma möjligheter i livet. Jag är med Grön Ungdom för att jag är trött på politiker som inte tar klimatet och jämställdheten på allvar. Jag är med Grön Ungdom för att det är dags att vi tar ansvar för alla människors rättigheter, både nu och i framtiden. Jag är med Grön Ungdom för att vi har politik som tar tag i de problemen som verkligen betyder något. Jag är redo. Och jag är redo. Jag är redo. Vi är redo för ett grönt feministiskt liv. Kom med, du med.